Spelet i HV71 efter 6 minuter igen. Och så vinner han tillbaka pucken och det är 2-1. Sebastian Karlsson. Under tape till Kolarek! Dan Tangnes var inne på det innan matchen. Håll ett extra... Tej håller i. Här kommer läget för Mick Flicker och det är kvitterat. Det är powerplay mål för Linköping och vi har 2-2. Ja då, powerplay-spelet. Jag är missnöjd Linköpings tränare trots att det är ledning. Det är om Linköping kan... få fram någonting här. Ja, det är bra tryck. Mick Flicker! Jacob Mick Flicker ger ju Linköping en drömstart på tredje perioden. 11 sekunder. Och blir det 2-0 för LHC. Fabian Brunström istället. LHC då, det är bra spelat av Jeff Tape. Och här kommer 4-0 för Linköping. Jens Johansson. Det är mål! 1-0 för Linköping! Har ni sett Mick Flicker efter 1:27? I en snabb spelvändning så tar Linköping bara på det där läget. Tape till Mick Flicker. Mick Flicker samarbetar med Tape och pucken går in. Det är 3-0! Den letar sig förbi Pettersson Wenzel. Och den här gången så hann det bara gå 40 sekunder på perioden. Tejf, Brana och det är snyggt och det är 4-0. Jakob Brana är målskytt igen för andra matchen i rad.